Vi börjar med att presentera gästerna, Södertälje, och de spelar med följande lag. Nummer 1, Anthony Duran. 3, lagkapten Martin Palmblad. 6, Max Lindman, 8, Tinoke Mori. 10, Adam Nassar. 11, Walter Corriveri. 15, Orkali Kuveas. 18, Gustav Storbrö. 24, Los Sidonia. 25, Nassa Radosevich. Och nummer 29, Nick Spires. En kurs från Södertälje, Sergi Brugén, och presenterar av Gerard Fonilens. Dags då att presentera VC-duren Dancers! Thank you.
Då har det blivit dags för Läckfrosset att presentera VCU:s Starting Five. Till nummer ett på ryggen från South Central Park, New York. Tobias Sjöberg! Och med nummer 22, lagkaptenen från Sundbyberg, Denzel George! Stockfire presenteras av Däckkrosset. Head coach för VCU, Håkan Larsson, assisterande coacher.